Vad är det för turbo? GT3582R, dubbelkullagrad, NGK vagspolar, Nuke Rail och Bosch 1300 spridare, TA-dump. Ja. E85? Mm. Och vad är det för sprut? Link G4 Plus Storm. Och vem har mappa? Nader på autogruppen. Krängningshämmare, 3-tums avgassystem, förstärkt bakaxelstav. Ja, just det. Går vi framåt. ZF 5-3 växellåda. Vet du, det är växellådsbalken också, det är också asfäste. TXR styrvinkelkit. Tror jag bredda 7 cm på varsin sida. Ja, det är en catchtank från Core Racing och dubbla 044 Bosch pumpar som pumpar fram till maskin genom ett Nuke filter. Och i kör med originaltank, så från originaltanken så är det AM 320 intankpump som pumpar upp till catchen. Schysst. Hydraulisk handbroms från Suvi. TXR spakställ. AEM landamätare och oljetryck från AEM. Sprutet där. Plug and play? Nej. Riktigt skarvat. Riktigt skarvat. En vattentemp där och ja, mockarat. Du sitter i en Sparco Sprint. Jajamän. Och så är det ett bältestag. Ja. Från... Jag vet inte riktigt. Faktiskt. Vad är det för effekt i den här då? 600 fjäll. 600 häst och vrid. 800 i vrid. Det är ju julhästar vi pratar om. Ja. Nu ser jag asfalten. Ja.